var det söndag. Åh, fy fan. Ja! Då är det söndag. Ja! Då var det söndag. Då var det söndag. Ja! Då var det söndag. Ja! Så där, då var det söndag. Och vad gör man när det är söndag? Jo, man äter grejer. Nej, skämt åsido. Förra veckan så var det flera av mina klipp med på existens. Och i kommentarsfältet så, för att beskriva vem jag är, så skriver folk knubbisen, fettot, fetisen och såna grejer. Alltså jag skrattade så jag skrek när jag läste det här. Men så kom jag på så att, alltså vad fan är det här liksom? Är jag så jävla fet så att de måste beskriva mig med fettot och såna grejer? Då måste vi måste ju kolla hur jävla fet jag är egentligen. Så vi gör så här. Jag väger mig och så mäter vi min midja och grejer. Så ja, så får vi se. 111,9. 111,6 utan kamera. Man spänner ut mig så här. Man ska vara avslappnad. Åh jävlar vilken kagga jag har. 114 cm runt midjan. Jag var fet som en jävla gris verkligen. Men då gör vi så här att vi kör igång en tävling. Onsdag den 27 september så börjar vi en bantartävling. Man tar en bild på sin kropp med dagens tidning bredvid. Onsdag den 11 oktober, 2 veckor efteråt, så avslutas tävlingen. Då tar man en efterbild på sin kropp med dagens tidning bredvid. Och sen lägger man ut den på Instagram. De två bilderna bredvid varandra så man kan se liksom förvandlingen. Och så hashtaggar man en dag med Livros och taggar min profil, Jonas Livros, i bilden. Och sen drar jag en vinnare. Den som har gjort bäst förvandling på de här 2 veckorna vinner en helg på Selma Spa för 2 personer. Det är riktigt grymt spa, alltså det är nog bland de bästa spana i Sverige. Och för att få lite spridning på det här klippet så ska ni dela det här klippet på Facebook och kommentera nedanför att ni har delat på Facebook. Och på onsdag den 27 september så drar jag en vinnare. Och vinnaren vinner ett flak Nocco. Så kötta på nu och tävla och få magrutor och grejer. Det ska jag få. Jag ska bli rippad som fan. Vi får se hur det går på 2 veckor. Men ja, jag ska ge ett försök i alla fall. Yes, kör hårt då. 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 Yes, kör hårt då.